Men först ut är då God Motion Front Ensemble, och de kommer att spela ett arrangemang från Deep Purple, om några känner till dem. Och den arret har Daniel Berg gjort, och det kallar vi för God Purple. Spelade riff, tror jag det är där i alla fall, som vi nosade på några sekunder.